Välkomna till Studio Access. Idag ska vi prata om ett grannland, närmare bestämt Tyskland. Det är Sveriges största handelspartner, det är den dominerande kraften i EU. Det är ett land som tar allt större plats på den internationella scenen, men som ändå får väldigt lite uppmärksamhet i vår egen debatt. Det har nyss varit val, vi väntar på att det ska bli en ny regering. Vad är på väg att hända? Om detta och mycket annat ska jag tala med Stefan Fölster, nationalekonom, chef för Reforminstitutet och Tysklands kännare. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Om vi lite ögonblicksbilden här. Det var val i september, det pågår regeringsförhandlingar. Kan du berätta lite, vad händer just nu i Tyskland? Förmodligen så kommer regeringsförhandlingarna att pågå ett bra tag. Det talas om 3 månader, det skulle inte vara konstigt. Och i huvudsak så sonderar Angela Merkel inte med Socialdemokraterna, som hon hade en koalitionsregering med förra mandatperioden, eftersom Socialdemokraterna denna gång har sagt att de inte vill vara med. De tappade så mycket förut. Utan hon förhandlar med vad som kallas för en Jamaica-koalition efter färgerna, med de gröna och med de liberala, eller FDP. Som är de gula då? Ja, precis. Och, men de är ju de 2 mindre partier som båda är nervösa att bli platttryckta i en sån koalition och som har sina egna krav. Så det kan ta ganska lång tid och innan en sån koalition är i hamn. Det är inte helt nödvändigt att göra koalition, men i Tyskland pratar nästan ingen om en minoritetsregering, även om det tekniskt skulle vara möjligt. Det är väl egentligen ännu krångligare än så, för egentligen är ju Angela Merkels parti, så att säga, är ju 2 partier egentligen. Det finns ett CSU också, CSU ifrån Bayern, som då är mer konservativt, får man väl säga, än vad CDU är. Ja, och framförallt som också kräver mycket hårdare restriktioner när det gäller invandring än vad Angela Merkel själv gör och de andra 2 partierna gör. Så att det och dessutom är lite mindre professionell kanske när det gäller federal politik. Så det ställer till det. Och sen är det dessutom så att det finns en andra kammare som där delstaterna har sina representanter. Och där är Socialdemokraterna ganska tunga. Så i slutändan måste en politik inte bara tillfredsställa de här 3 eller egentligen 4 partier som kanske bildar koalition, utan dessutom passerar Socialdemokraternas nålsöga i andra kammaren. Just det, och den byts ut så att säga löpande i takt med att det hålls val i de olika delstaterna. Ja, precis. Ja. Finns det någon eftervalsreaktion? Så att säga, ibland är det ju så att partier som har vunnit ett val fortsätter att öka i opinionsmätningar och sånt här, medan förlorarna sjunker ännu lite djupare innan de kan börja plocka poäng på att opponera. Har man sett en sån utveckling? Nej, så är det inte alls i Tyskland, utan det är en ganska avmätt reaktion. När det gäller Angela Merkels del så tror nog många att även om de uppskattar henne, att hennes tid är över och att hon förmodligen avgår under mandatperioden. Och att hon dessutom inte har som lanserat något ambitiöst reformprogram eller så, utan hennes signum är mer att vara försiktig och avvakta. Och för Socialdemokraterna är det en väldigt stor besvikelse att Martin Schulz, som seglade upp som den stora hjälten, sen föll platt som en pannkaka. Så där blir det nog snarare en bearbetning av hur man kan återkomma. Vi kanske snabbt ska rekapitulera det här valresultatet då från september. Och Angela Merkel bildar regering, och det har varit självklart hela tiden kan man säga efter valet, trots att CDU gick tillbaka ännu mer än vad Socialdemokraterna gjorde. Tappade ännu fler röstprocent i alla fall. Och sen då gick Socialdemokraterna dåligt, och så går de här liberaler och miljöparti. Eller liberalerna gick mycket bra, miljöpartiet försvarade sin situation, och så kom det här uppstickarpartiet.
Alternativ für Deutschland. Som, ja, hur ska man karakterisera dem? Och fick ungefär 12% och som började som en... Det var ett antal nationalekonomiprofessorer, känns jag att berätta, som startade. Delvis som ett parti också mot euron. Men som så småningom togs över mer och mer av som invandrarfientliga och en del personer också med ett rent nazistiskt förflutet. Så idag är det ett parti som är väldigt hårt när det gäller att försöka stoppa invandring. Men som i övrigt är ganska otydligt. Och till exempel inte så extremt EU-fientligt i andra avseenden. Så det är en stor skillnad mot sig, Nationella fronten i Frankrike som vill ha protektionism och med tullar och så. AFD vill snarare ha ett lösare Europa men värna frihandeln och så att säga, fria marknader. Mm. Men de här dragen som du beskrev tidigare gör att ingen vill ha med dem att göra egentligen. Så att liksom du har en situation, och på vänstersidan finns då de gamla östtyska kommunisterna i ett omvandlat parti som ingen heller egentligen vill ha med att göra. Så att liksom på öms flyglar finns det orörbara i någon mening partier nu, och så måste de övriga hitta lösningar i mitten. Ja, men det finns ändå en stor skillnad då, det att de linker på vänstersidan. De ökar inte, medan det finns en stor nervositet bland de andra partierna att AFD ska fortsätta öka, eftersom den opinionen mot, det kan komma nya flyktingvågor till exempel, och den opinionen mot invandring kan öka. Men när man nu tittar på de partier som då... Okej, då finns det 4 partier i förbundsdagen som är så att säga mainstream-partier och kan vara med i en regeringsförhandling, och Socialdemokraterna har klivit av. Och då, när, som du säger, eftersom det inte finns någon tradition av minoritetsregerande i Tyskland, då måste de andra 3 mer eller mindre. Det blev som en självklarhet ganska snart efter valet att det var de 3 som skulle komma, eller 4 då man räknade in CSU också. Mm. Men det är en rätt heterogen grupp. Alltså det är mycket stora skillnader dem emellan. Hur hanterar man det? Alltså, rent tekniskt så är det så att man kan bilda minoritetsregering. Mm. Men om man gör det, så den här tuvhoppningen som då krävs ändå ganska svårt. Därför att då finns det inte bara de möjliga koalitionspartner i opposition, utan det finns då också AFD och Linke som tillsammans har mer än 20%. Så det kan alltid finnas ganska stora majoriteter emot förslag, även om regeringen skulle komma överens med några. Så det finns också rationella skäl att vara emot en minoritetsregering. Mm. Mm. Tror du de kommer i mål? Ja, det tror jag. För det är också så att eftersom många tyskar ändå förväntar sig att det ska bli en koalition, så straffas partier ofta som så att säga ertappas med att sabotera en koalition. Så att jag tror att FDP och de gröna, även om de är nervösa inför koalitionen, de skulle tappa ännu mer om de ansågs vara skyldiga till att ha ryckt undan mattan för den. Små partier lever farligt i koalitioner, men de kan också få ut någonting av dem. Vad är det liberaler kontra gröna verkligen vill ha av Angela Merkel? Kanske viktigast en sakfrågan, det är att framstå som att de också påverkar regeringspolitiken och inte blir platttryckt. Att de blir lite tongivande. Men i sakfrågor så skulle ett ljust scenario kunna se ut som så att FDP faktiskt lyckas få in lite mer marknadsorienterade reformer. Som Angela Merkel faktiskt inte har varit en så jättestark draglok för. Och de gröna skulle också kunna uppnå positiva saker. Till exempel har ju Tyskland satsat mycket på vad de kallar för energivände. Där de har hårdsubventionerat vindkraft, solkraft, biobränsle. Det var dyrt, men med viss framgång. Men sen har de då använt energiöverskottet till att lägga ner kärnkraft
Och så har de suttit kvar med väldigt många kolkraftverk. Så att Tyskland är ju trots den här ambitiösa klimatpolitik det land i Europa som har lyckats sämst med att minska växthusgaser. Så de gröna skulle kunna liksom pressa CDU att gå med på en större avveckling av subventioner för kolkraft och därmed faktiskt uppnå något för, både för sig själv som parti men också något positivt för energi- och klimatpolitiken. Mm. Och de gröna vill också svinga piskan över bilindustrin i Tyskland. Ställa höga krav. Ja, så nu har vi utmålat det positiva scenariot. Ja. Det negativa är att de gröna har väldigt mycket som symbolpolitik också som inte nödvändigtvis är bra för klimatet utan som är mer av antikonsumism som kan kosta mycket och inte uppnå så mycket. Även FDP har ju en åder av och Europas skepticism som även kan blockera positiva reformer och skulle kunna ställa till det på det sättet. Merkel blir förbundskansler. Vem blir ny finansminister? Det har varit en kristdemokrat som heter Wolfgang Schäuble som har varit liksom den starke mannen i mycket av EUs ekonomiska politik. Han har suttit länge. Han drar sig nu tillbaka, mer eller mindre frivilligt. Och vem tror du blir hans efterträdare? Så att Schäuble blir nu talesman i parlamentet. Han är ju så stark. Så att det var väldigt medvetet för att hålla ordning på parlament på Bundestag i denna jobbiga situation. Teoretiskt skulle FDP och deras ledare Christian Lindner kunna bli finansminister. Men min gissning är att det mer blir en CDU-person igen och att Christian Lindner får någon annan ministerpost. Ja. Det där vill de inte släppa. Nej, precis. Och det är också så, alltså alla kompromisser som förhandlas fram, de måste ju slutändan hålla sig inom budgetramen. Så det är väldigt viktigt att inte budgetramen blir något i förhandlingsspelet utan att det blir en absolut restriktion. Mm. Det är lite originell situation att det är så, omvärlden har väldigt mycket synpunkter på den tyska finanspolitiken och säger att ni gör stora överskott, nu bör ni investera, ni bör göra av med mer pengar. Konsumera mer, importera mer, investera mer. Angela Merkel har värjt sig mot detta. Vem har rätt? Jag tror att det finns en stor samsyn om att det vore bra om tyskarna både investerade mer och kanske konsumerade mer. Mm. Det svåra är att komma på instrumenten för detta. För Tyskland är det helt riktigt, tror jag, som närmast heligt att man nu måste hålla budgetöverskott. Och det är inte för att det är så viktigt att Tyskland gör det, utan som exempel för hela Europa. Men Tyskland har ju väckt mycket ont blod och genom att kräva att grekerna gör det och italienarna gör det och de andra länderna. Och det är dessa principframsteg som man ändå har uppnått riskerar man ju om Tyskland börja strunta i det egna regelverket. Nu finns det väl visst utrymme att spendera utan att bryta mot regelverket? Ja, lite grann. Tyskland har ju skrivit in i konstitutionen att det alltid ska vara minst noll, alltså budgetbalans. Och nu är det ju högkonjunktur. Så för att man ska kunna inte hamna under noll i nästa lågkonjunktur så måste man ha ett visst överskott nu. Så resonerar tyskarna i alla fall. Alltså det instrumentet finns inte. Så sen finns det kanske några andra instrument men alltså det är inte så himla lätt. Och det är inte heller så att infrastrukturen är våldsamt som underinvesterat. Visst finns det dåliga vägar här och var också men det är inte. Så den som kör runt i Tyskland tror jag inte upplever att det sticker
i ögonen sådär väldigt. Utan ska man investera klokt, då gäller det också att hitta investeringsobjekt som tydligt är samhällsekonomiskt lönsamma. Mm. Det går mycket bra i den tyska ekonomin, och vi ska återkomma till det lite grann. Men jag tänkte bara, mot den bakgrunden så har det, precis som du säger, det har varit en stor koalition nu i 4 år där socialdemokrater och kristdemokrater har regerat tillsammans. Och båda de partierna går kraftigt tillbaka. Fast det är de stadiga partierna, fast det råder högkonjunktur. Säger det här någonting om... Det är vanskligt alltid att tala i generella termer, men liksom tysk självbild, stämningen i det tyska samhället. Hur speglar valresultatet för någonting? Så hittills har det tolkats som följden av två krafter. Den ena är att personer med arbetarbakgrund blir färre och färre, inte bara i Tyskland utan i hela Europa, och att socialdemokraterna går bakåt. Det är ett fenomen i de flesta länderna. Men och för CDUs del att Angela Merkel kanske inte tillräckligt tidigt såg att vågen av flyktingar blev för stor, och delvis fel personer. Det började med syrierna, men sen var det plötsligt många bangladeshier och alla möjliga som kom som flyktingar. Och det har en del tyskar inte som förlåtit henne för, även om hon svängt sen. Och det har så att gett AFD vind i seglen. Om det är en långvarigt eller kortvarigt, så är det en svår att säga om. Kan man göra en halsbrytande jämförelse och säga att CDU har... Det knapras på dem från två håll, så att säga. Det är från liberaler, marknadsliberaler i Fridemokraterna, och ifrån de här nationalisterna i Alternativet för Deutschland. Är det precis vad som drabbat Moderaterna i Sverige med Centern i ena, som tuggar på ena änden, och Sverigedemokraterna på den andra? Ser du en sån parallell? Ja, det kan ju hända. Men man ska komma ihåg att FDP har ju på sätt och vis återgått till sin tidigare, som mer långvarigt normala styrka. Så sent som 2009 hade de också ett väldigt bra val under Guido och Westerwelle. Men sen var de i koalition och blev platttryckta och hamnade helt utanför förbundsdagen nästa val då, 2013. Den marknadsorienterade opinionen har funnits hela tiden. Och egentligen finns inga tecken på att den växer våldsamt. Mm. Utan tyskarna är... De tror ju mycket på social marknadskraft. Mm. Som inte är så där helt fri marknad. Och delvis är det också så att de lyckas köta en del statliga bolag som Lufthansa och Bundespost väldigt bra, så att de går bra. Så att det inte är så pressande för många tyskar att privatisera nödvändigtvis. Mm. När man använder, jag gärna hänga kvar vid det där begreppet sociale Marktwirtschaft, det är en hel skolbildning, kan man säga. Det är dels en allmän politisk term, men det finns också en sorts nationalekonomisk filosofisk skola som har med detta att göra, en lång tradition. Och det grälas ibland om det där, vad är det sociala i det sociala marknadskraft. Är det att det är en mer socialliberal och mindre fri marknadsekonomi, eller är det att den marknadsekonomin har socialt gynnsamma effekter? Det är nog det att man eftersträvar en marknadsekonomi, men det ska finnas tydliga ingrepp från staten. Delstat, kommun, för att ge den ett vänligare ansikte. Och det ser man på som arbetsplatsnivå. Det ska finnas personalrepresentanter. Man ska ta hänsyn till människors sociala situation när man bestämmer turordning. Det finns i stadsplanering mycket mer framgångsrik i många städer att undvika utanförskapsområden till exempel genom en sån här noggrann planering, försöka se till att
att dyra och billiga lägenheter som blandas och så. Men också då på federal nivå. Men det är inte så där tydligt vad det egentligen innebär. Och det som mest intressanta tillfället, det kom ju runt år 2000 när Gerhard Schröder som socialdemokrat regerade och tog in en person med facklig bakgrund, Hertz, som efter en stor skattesänkning som Gerhard Schröder genomförde och blev återvald, sen genomförde de här Hertz-reformerna som sänkte A-kassa och mycket annat. Och är förmodligen skälet till att det går så bra i Tyskland just nu. Men Socialdemokraterna har aldrig förlåtit. Nej, man talade om Tyskland som Europas sjuke man för inte så väldigt länge sedan. Så genomförs de här reformerna. Det går bra. Ändå verkar alla avsky de här Hertz-reformerna. Det är liksom, Socialdemokraterna skäms för att ha varit de som genomförde dem. Och Kristdemokraterna har egentligen inte heller vill ha tagit sin ära för att fortsätta den politiken. Hur viktiga har de varit för att det går bra i Tyskland menar du? Och kommer de att visa sig beständiga? Så som olika studier, nationalekonomiska studier, då säger man att ungefär hälften av uppsvinget för Tyskland beror på dessa reformer. Så att de har varit väldigt viktiga. Och sen är det som du säger att inom socialdemokratin så har majoriteterna svängt. Men det finns ändå också en hel del, inte minst i ledarskiktet, som inser att det där var ganska viktigt att göra. Att man kan hamna i en ännu mycket sämre politisk sits om man satsar på reformer som försämrar ekonomins funktionsförmåga. Det kom ju ett antal Hertz-paket, det var 4 stycken in alldeles. Och liksom, vilka åtgärder var de mest och betydelsefulla i dem? Så det var en blandning av åtstramningar, till exempel sänkt A-kassa. Men också saker som ökade effektiviteten. Så man slog ihop A-kassekontoret med socialtjänsten. Och sparade en hel del resurser på det sättet. Men sen var det också sysselsättningsstimulerande åtgärder. Till exempel en eurojobb blev berömd. Alltså jobb som subventionerades kan man säga. Eller gavs. Eller det korttidsjobb som arbetsgivaren inte behöver betala sociala avgifter. Ja, nu, de här subventionerna är kanske den så här minst viktiga delen. Jo, en superviktig del av Hertz-reformerna, det var att man, och den kom igen, började lite tidigare redan, att man tillät arbetstagare att göra avtal på arbetsplatsen som bröt mot kollektivavtalet. Och det tvingade sen också facken i sina kollektivavtal att avvika från de europeiska skenande lönerna. Och det är det som sen lett till att Tyskland fått en väldigt bra konkurrenssituation som utan den löneinflation som många andra europeiska länder kostade på sig. Om man ser på Tysklands betydelse för Sverige så är det klart att en är ju väldigt central. Det är ju som handelspartner. Det är inte minst, ja, vi importerar mycket från Tyskland, men vi säljer också väldigt mycket i Tyskland. Men det är ju också så, vi är båda EU-medlemmar. Och nu den nyvalde franske presidenten Emmanuel Macron, han vill ju nu ta ett nytt häv när det gäller integrationen i Europa. Nu är man av med de här besvärliga britterna, ja, inte än, men på väg på något sätt kanske. Och då ska liksom Europa ta ett nytt steg framåt. Och han har bjudit upp verkligen till att blåsa nytt liv i den här fransk-tyska axeln. Mm. Tror du Merkel och hennes Jamaica-regering kommer att hänga med där? Alltså, driva på centraliseringen i Europa? Mest sannolikt så kommer Jamaica-regeringen att vara ganska handlingsförlamad. Men det finns ändå som möjligheter. När Macrons förslag och även EU
presidentens Junckers förslag som kom nästan parallellt. De kan ju se ut som att EU ska få mer makt, att också eurozonen ska få en egen stor budget, pengar att spendera. Men man måste också, som är väldigt klart för sig, att det kommer att mer pengar kan spenderas på länder som missköter sin ekonomiska politik. Det kommer Tyskland aldrig att gå med på. Så varken CDU eller FDP eller jag tror inte de andra partierna heller. Men det som Angela Merkel har sagt är att hon kan tänka sig en liten budget för eurozonen som bara kan gå till att som belöna eller stödja länder som reformerar. Därför att alltså, så många tyskar, de bryr sig inte så mycket om att kostnaden i det här ekonomiska läget. Men de är väldigt besjälade av tanken att det ska gå bättre för Europa. Så kostnader som leder till att länder reformerar mer, och det tror jag kommer flyga. Men aldrig att någon annan ska få tillgång till pengar att ge till länder som slarvar eller missköter sig. Förklaringen till att det går så bra för Tyskland, det är ju dels politiska förklaringar, att de har gjort reformerat på det sätt du har beskrivit, att finanspolitiken har sköts på ett bra sätt. Det är också att de har en väldigt stark, inte minst industrisektor. Man talar om den här Mittelstand, mycket mellanstora företag som är skickliga och driver på. Man talar om deras lärlingskultur som bidrar till mycket låg ungdomsarbetslöshet och sånt här. Och då tänker jag, du sysslar numera, vet jag, mycket med frågor kring robotisering, artificiell intelligens och sånt här. Vad händer med ett Mittelstand lärlingssamhälle i robot AI-världen? Mm. Alltså, Tyskland har ju inte varit så särskilt bra när det gäller enhörningar eller digitalisering, startups och så. Däremot så har industrin varit väldigt bra ändå på att ta den digitala tekniken till sig. Och det tror jag att de kommer få hjälp, att de har hjälp av lärlingssystemet. Inte bara lärlingssystemet, Tyskland har ju lyckats lyfta sina PISA-resultat i samma takt som våra har fallit. Så att det är mycket andra delar som bidrar till framgången. Men tyskarna själva pratar väldigt mycket om att de måste bli bättre på digitalisering. Och skulle de klara det också, då blir de ju väldigt starka. Inrättas det nu nya lärlingsprogram så att du kan bli AI-lärling eller åtminstone programmerarlärling? Inte eller är det bara de gamla klassiska yrkena? Men det är ändå så att inom industrin så måste... kan man säga att varje robot som man sätter dit, den måste ju så att säga programmeras för att göra det den ska göra. Och det gör dagens lärlingar och lär sig att göra. Sen utvecklar de inte framtidens AI kanske. Avslutningsvis, din prognos låter det som att Angela Merkel kliver av någon gång under de närmsta åren. Ja, kommer Tyskland att fortsätta ånga på som ekonomisk motor och politisk stabilisator i Europa? Jag tror under åtskilliga år faktiskt. Och inte mest beroende på reformer, eftersom det inte genomförs så mycket reformer nu, utan mest beroende på att de faktiskt löser rätt många saker, som skolresultaten, genom organisation på plats, snarare än de stora reformer som lyser med sin frånvaro nu. All right, vi får se. Stort tack, Stefan, för att du har varit med oss. Tack. Och tack för att ni har tittat.